Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom lite om kapitel 3 i början den här. Vad säger första derivaten om grafer? Det var det. Och det första avsnittet där är extrempunkter och extremvärden. Vi har några begrepp som vi måste gå igenom. Okay. Det första är egenskaper hos polynomfunktioner. Så jag ska först definiera igen vad är en polynomfunktion. Så jag går tillbaka, jag går i den här då. Så har jag polynomfunktioner. Alla polynomfunktioner ser ut så här egentligen. Jag skriver bara. I sitt enklaste form ser det ut så här. X upphöjt till n. Och man kan expandera den naturligtvis. Till exempel ax upphöjt till n. Och sen plus ax upp, a1, a2. X upphöjt till n minus 1. Plus a3. X upphöjt till n minus 2. Det är n. Sen gör man så plus a sub n bara som är kvar där då. Det är en expanderad form. Lite kanske avancerad att säga så, men jag ska berätta en sak så att ni förstår. Det enklaste heter det linjärfunktion. Eller vi är vana att kalla den linjärekvation. Men den heter linjärfunktion. Eller den heter också första gradfunktion. Varför det? Därför att det ser ut så här. F av x är lika med kx plus m. Den där linjära funktion som vi hade. Varför heter den också första grad? Därför den högsta grad för x är 1. Och den här ser ut så här. Antingen ser ut så, eller så, eller så, eller så. Den här heter kontinuerlig. I kapitel 1 så pratade vi lite om kontinuerlig och diskret. Den här som polynomfunktioner, de är kontinuerliga. När en funktion är kontinuerlig så kan man derivera i alla punkter. Så om jag deriverar den här nu då, f'x är lika med, det är bara k kvar. Så varje punkt här har i den här, till exempel i den här funktionen eller den här funktionen har derivatan som är k, alltså k-värde, lutningen. Det nästa som vi gick igenom heter andragradsfunktion. Det här är också en polynom som kan se ut så här. F av x är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Ser ni här nu då? Min n här är det 2 här. Här är det 1, det är därför att vi har minus 1 där och sen minus 2. Därför att här är det 0 nu. Den här är, om till exempel 2 minus 1, det är 1. Och här är 2, x upphöjt till 2 minus 2 till exempel. Då är det 0. Och det här är 1 nu då. Så det är därför man skriver bara c. Därför i slutet av alla, det skulle finnas också en konstant. Och den heter andragradsfunktion, därför är det 2. Och det ser ut så här. Och det ser ut så där. Vi hade högsta punkten där. Och minimipunkten där. Maximi och minimi hade det. Och här hade vi tredje gradsfunktion. Och vi kan fortsätta ända till fjärde, femte. Men det räcker kanske här. Och det ser ut så här. Ax upphöjt till 3. Den högsta är 3. Ni kanske har förstått redan. Och det kommer 2.
Och sen vi har, det kommer 1. Och sen vi har det som är konstant. Det enklaste egentligen på den här. Här, i den här det enklaste är f av x är lika med x. Det enklaste för den här, som ni har sett kanske, f av x är lika med x upphöjt till 2. Och det enklaste här är f av x är lika med x upphöjt till 3. Den som jag har här, figuren som jag har, är tredje grads funktion. Som de hade också i er bok. Okej? Okay? Vi pratar om första derivatan. Den första derivatan kallas vi hela tiden f'. Och andra derivatan, när vi deriverar den här, så får vi den andra derivatan. Och så kallas vi f bis. Okej, maximipunkt, säger jag, i en maximipunkt, a, och f av a, när x är a, och den måste vara i när x är a, är funktionsvärdet f a större än funktionsvärdet i punkterna i närheten. Vad betyder det? Det skulle finnas punkter i närheten. Okej, så om vi tittar på, jag har punkt a här och punkt b där. Jag kan inte kalla dem dessa a och b som maximipunkt eller minimipunkt. Därför det måste vara punkterna, alltså inte bara en punkt i närheten. Det ska vara två punkter i närheten. Så min maximipunkt här är c och minimipunkt är d. Kallar jag dem bägge två, då heter de extrempunkter. Alltså mina extrempunkter är c och d. Och extremvärden, här till exempel i C, så har jag x sub 1 och y sub 1 kallar vi det. I D kanske säger jag x sub 2, y sub 2. När jag kallar om extremvärden så pratar jag bara om y-värden. När jag pratar om extrempunkter så pratar jag om x och y-värden, alltså koordinaten. Men när läraren säger extremvärden så pratar man bara om y-värden. Och jag stannar där och jag tänker att läsa alla uppgifter i boken så att det blir lite kanske ljusare och läsnar sig någonstans. Nya begrepp som finns i den här. Vi ses då. Hej då!